både äran och glädjen av att önska välkommen till Beijer Hockey Games. Välkommen Rickard. Vi släpper loss och spelar, vilket på det sättet vi kan spela. Vi ser på oss med Beijer. Det var fullt ös, så det kommer, det bara väller in från alla möjliga håll och kanter. Så att, vi är jättenöjda, det har varit kanon. Vad tycker du om dagens evenemang här? Det är trevligt att kunna kombinera alltså, en match så här nu med hockey tillsammans med leverantörer. Så det är trevligt att kunna kombinera detta. Och det är bra att kunna få se när man presenterar lite nyheter och så vidare här som leverantörerna gör. Är det fullt tryck idag? Ja, idag är det drag, verkligen. Och mycket trevliga kunder från hela Sverige. Har du träffat några nya kontakter också? Ja, de går förbi Devaltmonten och tittar på maskinerna och säger, åh vad mycket nyheter, det där måste vi testa när vi kommer hem. Perfekt. Vem håller du på ikväll? Sverige. Ganska givet. Och visst är Devalt med nästa år också på det här? Ja, självklart. Vi ställer upp på allt som Beijer gör. Härligt. Vi älskar sådana här event. Dagen har varit underbar. Upp tidigt i morse, samling, frukost på Beijer i Eskilstuna. Och sen busstur till Hovet för att kolla på hockey. Vad tycker du om att Beijer sponsrar ishockey? Tycker jag att det är bra att man sponsrar hockey och även all idrott. De behöver ha mycket stöd. Så det är bra initiativ av Beijer. Plus att man träffar mycket andra medarbetare. En samlingsträff. Så det uppskattar jag väldigt mycket av Beijer.